night. En ängel gråter. En ängel gråter och gräset täcks av dagg. Min kära. Min älskade. Jag längtar så efter dig. Min käraste. Jag längtar så efter dig. Thank you.
Tack Dagny Wennberg, sång, Peter Botén, klarinett, Miriam Oldenburg, dragspel och Isabelle Blomé, cello. Kören vi har här i afton består av tre olika körer. Stockholms fredskör, röstjärn och näktergalningarna. Dirigent och arrangemang Hans Risi. Den sång kören sjöng heter Gelem Gelem. Många av många kallad den romska nationalsången. Under och efter Poraimos, det romska ordet för förintelsen, Poraimos, kom denna sång att spela en stor betydelse för den romska identiteten världen över.